får följa med ut på 8 olika verksamhetsbesök inom Helsingborgs stad. Det blir korta nedslag med fokus på det som kan skapa nya möjligheter och användningsområden för helsingborgarna, förvaltningarna och bolagen. Helsingborg är staden för dig som vill något, och det märks. Det här är Helsingborgs expanderande studentområde på Söder. En plats som Helsingborg sedan valt att satsa på i nära samarbete med andra aktörer i området. Och nu märks det tydligt hur stadsdelen börjar leva upp mer och mer. Förändringsresan inleddes redan 2004 då Helsingborgs hems studenthem Bryggargatan stod klart. Därefter byggdes bostadshusen på granntomten och nu färdigställer Helsingborgs hem ytterligare ett studenthem, Furutorpsparken studentboende, granne med K-huset Helsingborgen som invigdes i april 2016. Här finns både lägenheter för enskilt boende och kompislägenheter som är en ekonomiskt fördelaktig lösning. Totalt är det 160 lägenheter med inflyttning till höstterminen 2016. Och att Helsingborgs hems satsningar välkomnas även av övriga aktörer i området och studenterna råder det ingen tvekan om. Jag ser en stark tillväxt tack vare alla ungdomsbostäder som har samlats på ett och samma ställe i närheten till både centrum, knutpunkten och alla andra möjligheter som stadsdelen erbjuder helt enkelt. Och om man ser på framtiden för den här delen? Så ser jag samma framtidsutveckling som man har på Söder i Stockholm. En segregerad stadsdel där ungdomar börjar flytta in och idag är den mest hippa stadsdelen i hela Stockholm helt enkelt. Och jag tror vi har den framtiden att se fram emot även här. Jag tror att det betyder ganska mycket för Helsingborg Söder att det blir lite mer liv här, att det blir ett studentområde. Det ska bli jättekul. Det känns bra, liksom, folk är glada och det är kul att det är mycket mer i staden. Från stadsdelsutveckling till pedagogikutveckling. Här på Höga Stenskolan är det teknik och kunskap om programmering som bidrar till en viktig förståelse inför den framtid som helsingborgarna, i det här fallet eleverna, kommer att möta. Och i framtiden kommer det att finnas yrken som inte finns idag. Välkomna till Höga Stenskolan. Det här är en av de robotar som sexorna arbetar tillsammans med. Det handlar om att skapa en förståelse för programmering. Helt enkelt därför att i nästan allt man ska göra idag ligger programmering bakom, oavsett yrkesval. Formel 1-föraren måste förstå bilens uppbyggnad för att kunna kommunicera med de mekaniker som arbetar med tekniken i bilen. Snickarens mätinstrument kan inte programmeras rätt om inte snickaren tydligt kan kommunicera vad som måste mätas för att allt ska bli rätt och så vidare. Det mesta går tillbaka till tekniken och här har eleverna otrolig nytta av att lära sig konsekvenser av fel och fördelar med rätt programmering och tydlig kommunikation. Det här är Erik och Liam. De går i årskurs 2 och är väl bekanta med Bluebot. Vi använder den som en robot och så kan man köra omkring med den. Men den är inte helt lätt att veta hur man ska köra med, va? Nej. Vad gör ni då? Vi har en iPad och sen så går vi in på en app. Och sen så finns det en liten knapp där uppe där man trycker och så kopplar en iPad till Bluebotten så att man kan köra. I vilka ämnen har ni den? Är det liksom i matematik eller är det... Vi har skolans val på vår skola och vi två går i teknik och då får vi använda dem ibland. Och det är toppen eller? Ja. Otroligt vilket stöd vi kan få i våra verksamheter med hjälp av digital teknik. Och vi fortsätter att inspireras av vilka möjligheter det här kan ge. För nästa verksamhet som vi ska besöka ligger här bakom mig i Mariastaden. Kungshults vårdboende, vackert beläget intill Pålsjöskog. Ett modernt boende där det satsas mycket på givande aktiviteter och digitala hjälpmedel för att helsingborgarna som bor här ska ges de bästa möjligheterna till ett så aktivt liv som möjligt, trots de individuella begränsningar som de har fått med ålderns rätt. Det här är Kerstin, 97 år. Hon cyklar just nu mitt i Amsterdam. Och genom uppkoppling till Google Maps kan hon egentligen cykla var som helst i världen. Nu är vi på någon av huvudgatorna. Men man får ju uppleva ganska mycket när man cyklar runt så här. Ja, men nu ska vi ner vid kanalerna. Du har tur för bilarna flyttar sig för dig. Då måste annars kvadra jag dem.
Under tiden som Kerstin cyklar lägger Arne digitalt pussel på en enorm touchskärm och hans fru håller ett vakande öga så det blir rätt. En stimulerande aktivitet där tanke och rörelse går hand i hand. Något som kan vara givande även inom andra verksamheter, till exempel inom skolan. Nästa aktivitet vi är med på är ballongtennis, där racket är en flugsmällare. Här handlar det om att skapa social trivsel genom aktivitet och på så sätt känna gemenskap på ett enkelt och inkluderande sätt. På Kungshult är det just aktiviteterna som gör vardagen för de boende. Det ger det där extra för välbefinnandet. Här finns även spa, men när inte det är öppet går det lika bra att måla naglarna i samband med eftermiddagskaffet. Och att det är uppskattat med de många aktiviteterna råder det ingen tvekan om. Ett annat hus som är känt för just sina många aktiviteter är Dunkers kulturhus. Och här inne hittar vi Boost Helsingborgs verksamhet. Det är Skånes arena för utveckling och innovation inom transmedia, film och virtual reality. Tillsammans med kreatörer och producenter utvecklar Boost Helsingborg kreativa vägar för berättande och experimenterar med nya metoder för att nå ut, skapa nya samarbeten, nya publikformer och undersöka alternativ finansiering för bland annat filmprojekt. Här handlar det om att utmana, testa nytt och tänka lite längre i varje projektsteg. För att testa hur en idéprocess kan gå till ska vi få följa med och se hur den optimala arbetsdagen kan forma sig i lera. Jo, Hanna och jag, vi satt ju här idag. Det första vi kom fram till var ju havet. Vi har ju havet här i Helsingborg. Det kan vara lugnande och det kan vara stormigt och man får lära sig ibland att kanske flyta med det. Och samtidigt så är det väldigt vackert. Så att någonstans känner vi att vi vill ha mer hav i vår dag. Berätta lite, Annika, om de här idéprocesserna som ni håller på med här på Boost. Alltså vårt uppdrag på Boost är ju innovation och utveckling inom rörlig bild. Vilket innebär att vi jobbar med kreatörer över hela Skåne. Och det vi satsar på väldigt mycket är utvecklingen av berättelsen på olika medier och olika plattformar. Och då jobbar vi i lite annorlunda kreativa processer. Vi vet ju alla att vi kan gärna fastna i vår hjärna när vi tänker för mycket. Den kan vara lite stel ibland. Så vi jobbar väldigt mycket för att plocka ut tankarna och känslorna och kärnan i det du vill göra genom andra kreativa processer. Som till exempel här idag så jobbar vi med en form av taktil lera. Och Lego och lite andra roliga prylar. När du börjar jobba med dina händer så är det som att din hjärna slappnar av. Och helt plötsligt kommer det upp nya idéer som du faktiskt inte skulle kunna tänka dig fram till genom att tänka aktivt på dem. Det innebär att du kommer mycket närmare kärnan i ditt projekt och vad det är du egentligen vill göra. Sen så gjorde Hanna här en jättefin regnbågsportal. För man ska känna sig glad och lekfull när man går in på jobbet. Man ska verkligen vilja gå innanför de dörrarna. Ja, med medarbetarna som jobbar tillsammans tänkte jag så blir det som en regnbågsfärg här. Så tänkte jag också att det står för liksom olikhet, att vi jobbar tillsammans och det är kul. För det är väldigt roligt med mycket olika färger och sånt. Sen nu gjorde jag också en enhörning. Och det är ett mytologiskt djur och det står ju för att man ska försöka tänka lite fritt. Nu sitter vi här och pratar kreativa processer och sen så är det kanske någon som säger men jag är inte alls kreativ, hur kan det här funka för mig? Vi har otroligt mycket fantasi i oss. Sen av olika anledningar så kanske vi väljer olika yrkesinriktningar och vi kanske blir lite formade av skolan till att vara lite linjära och lite tråkiga än vi egentligen är. Men vi tror på att vi kan alla göra detta och det händer saker med folk när vi börjar öppna upp våra processer. Talar du om att det här kan funka oavsett om man jobbar med ekonomi, administration eller att man är på det kreativa området redan? Absolut. Jag tror att våra ekonomidirektörer skulle ha stor glädje av att sitta och jobba med detta. Den optimala arbetsdagen här på Nordvästra Skånes Renhållnings AB kan kort och gott visas så här. Rätt nyckel på rätt plats är A och O. Men det räcker tyvärr inte bara med att ta koll på nycklarna till stadens alla sophus. För att skapa en effektiv service till helsingborgarna har NSR gjort en innovativ digital satsning. Vilket föranlett att antalet sopbilar minskat med hela 50%. Vi var ute efter att bygga in en lite gummibandseffekt eftersom att vi nu kör i två skift. Så var vi ute efter att försöka hitta en smart lösning och kunna se var vi befinner oss just i detta nu. Så vi har en trafikljussymbol. Vi har alltså röda, gula och gröna knappar. De symboliserar precis som det ser ute på turerna idag. Det innebär att rött, där är vi försenade så pass kraftigt att vi får problem om inte vi gör något åt det. Gult, då har vi en liten varning. Och grönt har vi då alltså klartecken på. Det är bara att rulla. Och var kommer kommunikationen med chaufförerna efter att ni nu har konstaterat att det lyser rött? Mm. Vad händer då?
Då är det som så här att då kan vi alltså be chaufförer som ligger och redan har passerat grönt, alltså vi säger att de är före sin tur, då kan vi be dem hämta ner turen som vi saknar effekt på, och så kan de åka ut och hjälpa till. Innan så hade ni inte det här, hur gjorde man då? Nej, innan hade vi inte det, så det är svårt att bevisa ifall vi har varit där eller ifall det har varit blockerat. Så det var lite komplicerat faktiskt. Men när vi fick det programmet och så vi har börjat att jobba med det och sådana grejer, så det är jäkligt bra. Det underlättar vårt arbete. Men än återstår utmaningar, och även om begreppet nyckeln till framgång kanske inte passar just här, så är den kommande utmaningen att minska antalet nycklar till förmån för elektroniska nyckelbrickor. Det är inspirerande att se vilken bredd vi har inom staden när det handlar om verksamhetsutveckling. NSR har just i korthet beskrivit sin digitala resa. Och här bakom mig på vårdboendet Elinebo har satsningarna inte i huvudsak varit digitala, men väl fyrfotade och väldigt framgångsrika. Det här är Totte. Han står för tryggheten, hemkänslan och trivseln på det här boendet. Tillsammans med sin kompis Tristan och några hundar skapar han livskvalitet för både de boende och de som arbetar på Elinebo. Initiativet som enhetschefen Raja Landgren ligger bakom har varit mycket uppskattat. Så de kommer till oss det var var dag, alltså om det är lösa så kommer det springande. Och de känner sig väl igen oss allihopa. Jo, det är underbart. Hade vi inte haft djur så hade det varit tråkigt. Nu när vi har varit här så har kommit en hel del djur. Vad spelar de för roll, tycker du? Jag är ju van vid djur, alltså, som jag är från landet. Det känns ju normalt för mig i varje fall att två katter hade man ju hemma. Och en hund stod ju och skällde på gården. Så det är jag ju, tycker jag, om man inte har det så känns det tommare. Vad gör det för känslan här att ni har djur? Och det gör mycket. Det gör hemskt mycket. Jag älskar det över allt annat. Jag har aldrig haft så gott som jag har det idag. Att samspelet mellan djur och människor får en positiv hälsoeffekt har Linnebo fått bevis för. 2013 mottog de utmärkelsen Hälsofrämjande arbetsplats, och 2015 stod de som vinnare av kvalitetspriset för vårdboenden inom Helsingborgs stad. Och att det är stolta medarbetare som trivs råder det ingen tvekan om. Och efter glatt tillrop så hamnar vi nu på nästa verksamhet. Välkomna till Kompetenscenter Norra Hed. Här är utmaningen att göra insatser som ska mynna ut i att människor i Helsingborg som av någon anledning inte är inne i arbetslivet ska hitta sina styrkor och ta sig vidare ut i arbetslivet. Här inne pågår ett samspel mellan externa aktörer och flera av stadens förvaltningar. Arbetsmarknadsförvaltningen, socialförvaltningen, skol- och fritidsförvaltningen och stadsledningsförvaltningen. Idag finns här en mötesplats med en stor kompetensbredd. Här ligger utmaningen i att ha en ständig samverkan mellan alla aktörer som finns här, som utöver stadens förvaltningar innefattar bland andra Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan och näringslivet. För hit kommer människor med det gemensamt att de behöver hjälp på något sätt. Det kan handla om att ta sig in på arbetsmarknaden igen, få bättre språkkunskaper, finna sina styrkor för att kunna ta sig vidare i livet och därmed så småningom kunna leda sig själva. För Robin Nilsson har Norra Heds kompetenscenter spelat en stor roll i hans liv. Ja, det betyder mycket. Alltså, så jag gillar mer att vara här än att i skolan. Så det var snällt att du ville ta hit mig. Sånt. Det var så att jag kom hit genom något som heter Ungsam från Filborna skolan där jag gick tidigare. För att jag klarade inte av att gå i skolan så mycket. Jag gillar mest att jobba med händerna och sånt. Nu har du varit här i några månader. Hur känns det nu? Jo, det känns bra. Man börjar lära känna alla här som går här. Och det är bra att komma in bland människor och inte känna sig utanför. Sånt. Vad är det konkret som du får göra här i cykelverkstaden? Det är allt från att fixa cyklar till gräv med mopeder, och sen ibland får vi in gräsklipp och vi fixar till och sånt. Men det är mest faktiskt cyklar. Så. Är det sånt som du har kunnat sen innan? Nej, faktiskt inte. Jag har inte gjort detta innan.
Men nu är du proffs, eller? Ja, man börjar lära sig. Det här är Simo. Hans utmaning handlar om att finna sin plats i samhället igen efter att ha hamnat i brottsregistret. Idag har han en specifik anställningsform hos Kompetenscenter för att så småningom komma vidare ut i arbetslivet. Jag skräddare, gör allt. Klippa och fixa grejer, se och montera och göra allt. Allt som jag kan. Har du jobbat som skräddare tidigare? Ja, jag hade jobbat för Marokko. Vad betyder det för dig att du får lov att vara här och jobba här? Jag trivs jättemycket här. För skräddare har jag jobbat mer än 30 år till exempel. Jag är i min kropp, i min blod kan man säga. Har du några framtidsplaner som du börjat fundera lite på? Nej, det har jag inte börjat fundera på faktiskt än. Kanske dags? Ja, det börjar bli dags nu. På Kompetenscenter Norrhed som vi just besökte fokuseras mycket på att de som är där ska lära sig att leda sig själva. Och det är något som man har tagit fasta på även här inne på Tagaborgsskolan. En arbetsplats för elever och lärare där utveckling av det individuella ledarskapet ständigt är i fokus. Eleverna leder sig själva. De är med och planerar och påverkar skolans utveckling tillsammans med lärarna. Att det här är elevernas arbetsplats lika mycket som lärarnas märks tydligt. Lärarna ger oss en väldigt stor roll på skolan. Att vi får ta för oss jättemycket. De ger oss, alltså, till exempel elevledda utvecklingssamtal. Vi får bestämma vår egen lärning och vi får många utmaningar i skolan. Vad tycker du? Jo, och sen också det här att vi får göra grejerna själva. Och vi försöker innan lärarna, de guidar oss på vägen. Men det är vi som står liksom i fokus och det är vi som får göra grejerna på riktigt. Liksom. Om man ska se lite konkret, hur engageras ni i det här om man tar praktiskt inom skolans värld? Jo, vi engageras väldigt mycket för till exempel som i matsalen. Det är knappt ingen matsal, det känns som en restaurang för oss. För det vi respekterar väldigt mycket. Vi får väldigt bra mottagande i restaurang, alltså matsalen. Och till exempel som vi har via vita dukar, det känner att vi har väldigt stor respekt för oss och att vi har väldigt respekt för lärarna. Vi visar ett väldigt bra samband mellan oss och lärarna. Och det finns även andra saker som ni kan poängtera här? Ja, det kan vara när vi får besök i skolan och sånt så är det vi som står och tar emot och guidar dem runt eller vad de nu ska. Så att det är vi som får göra det. Och ni har även ett väldigt fint samarbete äldre och yngre elever? Ja, vi har någonting som kallas lekvärdar. Så det är att de äldre leder de yngre. Så att det blir andra roller liksom. Vad tar ni med er från den här skolan när ni går vidare inom skolvärlden? Vad är det viktigaste skulle du säga? Det är ansvaret. Att man har det med sig och kunna prata inför folk. Så jag hoppas jag får med mig mycket ledarskap och mycket kunskaper innan jag går ut. Nu har vi tagit er med på 8 olika verksamhetsbesök inom Helsingborgs stad. Och såklart så finns det fler exempel där man antar utmaningar och tänker nytt. Men det här var ett litet axplock. Så fram tills vi ses någon annan gång. Tack och hej!